Hej hej och välkomna åter till Crazy Craft. När jag lämnade avsnittet förra gången så var jag ju nere i en sån här Nether Dungeon. Och det här är inte Nether. Det här är en Plains biom. Så att det finns i torn längst ner finns en sån här, som ser ut som, precis som Nether. Och då har jag varit här inne och tittat, fanns ingenting här. Och sen har jag varit här inne och... Ja visst, jag har varit och lämnade av en massa skit först hemma. Och sen har jag varit här inne, här var ingenting heller. En massa lapa bara. Och sen då tänkte jag gå in i det här rummet här. Så jag har varit och länsat de här kisterna på lite typ på något facklor och sånt skit som var där inne. Och sen har jag huggt här. Och här uppe för trappen då kommer man ju bara till övervåningen. Så jag tänkte gå in i något av de här rummen. Här finns en kista till exempel. Och jag är ute efter de här Hero Suits blind bagsen. En sån här! Haha! Jag ska se om det finns något annat vettigt här. Ametyst, det tar vi. Bröd har jag ingenting på mig ens. Nej, det är bara massa Thunderstaff igen. Nej, jag behåller den jag har. Men jag vill ju sätta ut de här. Så, och sen vill jag titta vad som är i de här. Wolverine. Nej, Hulk's mask. Nice. Och Nightcrawlers tunic. Jag tror jag har Nightcrawlers skor eller något liknande. Ska se hur man ser ut om man tar på sig Hulken masken här bara. Alltså den som har ritat det här är ju... Det är inget geni precis. Det är inte den vassaste kniven i lådan. Men det är lite roligt. Det är många som klagar på varför jag har guld chestplate och sånt. Jag tycker det är coolt med guld. Det är mycket roligare än emeralderna. Och sen har jag lite roligare enchants på de här också. Så jag skiter i att jag inte får full protection på dem. Vi går vidare här och tittar. Där kan man gå. Och här kan man gå. Ah! Klia på benet! Ah! Det är jättevarmt nu. Typ, det har varit 30 grader någonting idag tror jag. Här tar vi Bottle of Enchanting. Pristine Zombie Figure har jag inte klurat ut vad de gör än. Jag tror inte de gör ett skit. Och den där tror jag har igen. Knockback 2. Nej. Nej. Vi kör den här i alla fall. Så. Och här var det helt tyst. Här var det block of coal va? Det är ju alltid trevligt om man ska... göra mer facklor. Vilket jag vill göra. Tar vi där. Block of coal. Block of coal. Jag går in här och tittar. Jag vill inte missa några kister på väggarna. Men här var det helt tomt. Worthless. Oh, coal. Oh, piece of coal. Då tar vi nästa dörr. Som man säger i Hollywood. Det gör man faktiskt. Man spelar in såna här game shows. Får de välja dörrar. Vad är bakom dörr nummer ett? Jo, det är en stor hög med bajs. Och kista i mitten. Massa kister i mitten. Ingen trap chest, nej. Pinner. I like pinner. I got lots of torches. Greater Power Catalyst. Jag tror inte jag kommer börja med Blood Magic. Den verkar väldigt krånglig. Jag kan ta mer pinnar bara för att det är kul. Så här roligt va? Sätter jag så att man vet att man inte är inne i dem. Här kommer man ut någonstans. En liten lava pearl. Här var det mer! Men ingen blind bag. Och det är bara massa tråkiga grejer. Guld i sig kul. Det kan man i alla fall göra lockblocks av. Annars är det... Det var inget roligt i det här. Jag vill ha mer påsar. Ge mig påsar. Fluga kliar på armen. De håller på att klättra runt en massa. Ah, det är varje hörn som finns det en sån här. Skit. Skit. Ja, det var ju torch där. Och så skit. Och pinnar. Standard binding agent. Nej. Och så de här ändå lilla seeds. Ja, okej då. Vill egentligen hålla inventoriet till bättre saker. Annars så kan man gå in. Här ser det ut på kartan. Ja. Men det var där jag kom ifrån. Ja. Och sen fanns det en gång. Nu kollar jag på minimappen där. Men här var det bara ett kors framför. Ja. Det var en snabbing där. Jag hade förväntat mig värsta skatterna här ju. I alla fall man skulle komma typ längre ner i dungionen.
Hur jag då? Då måste jag gå ner ännu mer kanske. Men de måste bara gräva ner mig här. Jag är på våning 8. Nej, men vi är ju nere på botten nu. Där är det toppen. Har vi inte djupt. Vill du inte ha det? Nej, det är kvarts. Nej. Ja, går upp här och kollar. Håll alltid utkik på kartan ifall det är något speciellt. Här var det nå djungelvrål. Här vill man inte gå. Här vill man inte ha privatliv. Lily seeds, pinne, torch. De här är det säkert äckliga. De är inte inkopplade till någonting. Ah, ja, ska inte vara vad det är den här då. Wolverine. Daredevil's boots. Åh, jag har ju allt förutom. Oh, här var nice. Det finns någonting i Wolverine jag saknar. Jag har inte masken, tror jag. Oh, oh. Okej, det var inget. Inget speciellt där. Här var det farliga grejer. Jag vågar, jag tar inte chansen. Det är pilar. Nej. Alltså, äckligt. Ugh. Måste jag en vad heter det? Spade. Pilar. Det är bara uranium där nere. Fluga. Jag tror inte det fanns flugor här i stan, men tydligen så finns det det. Nej. Fire Protection 3. Två stycken 13 diskar, det var ju bra. Oh, blind bag. Nu snackar vi. Snackar vi. Titanium, jag lägger den där. Jag har ingen aning vad jag ska göra till. Sådär, nu kör vi. Wolverine! Men Nightcrawler's tunic, jag har ju dig redan. Why? Why you do this to me? Det här kan jag inte sätta där. Åker den ju ner. Jag får ta nå cupboard. Sätta över där. Nej, men hör du. Fuling. Det var inte kul att gå runt här. Så! Usch. Pilar. Ingenting. Så jävla fängelse jag kommer till. Och bara sitta här ut. Här tog det stopp! Det var inte trevligt. Och det jag tittat via. Ah, ja. Hur kommer jag över det här egentligen? Jag hatar spindelnät. Det är så jobbigt. Så, tack så mycket. Annars var det ingenting där, nej. Hopp! Den tog jag, ja. Det är bara en grotta här, va? Oh! Åh, titta där! Nice! En till del av den här Nether Fortress-grejen, va? Eller är det bara tak? Kan vara bara taket att jag varit här redan. Jodå! Jodå, här har jag varit. Här är mina facklor. Ja, ja. Hade jag någonting att bygga upp med, va? Hoppa upp i hålet igen. Vart är det ut av vägen? Åh, oh, nej, så irriterade. Min hjärna inte var det varit. Där var det. Alltså, flugan, du får jättegärna sluta gå på mig. Snart får jag sätta mig i någon sorts så här hazmat suit så att jag, ingen kan liksom gå på mig överhuvudtaget. Red wool. Nej, jag måste ner hit igen, såklart. Guld. Jag får gå upp här igen då. Gå vidare i fängelset. Det dystra fängelsehålan. Här har jag inte varit inne. Kom igen!
Gud, ge mig en blind bag. Tre blind bags. Wee-hoo! Wolverine. Men Harley Quinn's pants. Wolverine. The Flash. Wolverine. Nej, Wonder Woman's tunic. Ja, alltså dubbletter kan jag egentligen lägga tillbaka. Vad kastar jag? Jag kommer inte ihåg vilka jag har. Daredevil's boots tror jag har till exempel. Ooh. Här har jag varit. Kolla, jag har gjort en trappa upp. Då får jag försöka gå upp där då. Lustigt att jag inte såg den här faktiskt. Vad är det här då? Oh! Okej. Mm. Alltså gravel utan spade är ju inte ett genidrag. Massa gravel överallt. Det ska ju kanske se ut som att det har ramlat från... Lallat. Lallat från himlen. Finns det ingenting här under dig? Nej. Nej. Kista! Åh, blind bag. Jag älskar dig, blind bag. Eternal Compass 1 och Power 3. Description.Eternal Compass. Mm. Skitbra. Wolverine! Nej. Deathstrokes pants. Dödsstrykan. I don't like the Deathstroker. Låter bara snuskigt. Okej, okay, jag kan ta med mig lite guld om du insisterar. Nu går flugan på skärmen. Vilka... Men det ser ju inte dina tittare, va? Nej, nej, de ser ju... Mina tittare ser inte flugan. Men den är jätteful och äcklig. Så sa du med min Sims-video när jag hade flugan på skärmen. Så, det ser inte tittarna, så, men jag ser den. Ja, den är jätteäcklig. Så, tack Kim. Ja, skrämde våra råttor. Våra barn! Men här var det inte ens någon vägg. Här ska ju inte vara. För går ut hit för. Bakom kulisserna. Här, vatten! Ah, springer för lovet! För lovet! Springer för sommarlovet. Nej, du. Där var det inget roligt. Här blir inga barngjorda. Här då? Blir barngjorda här inne? Nej. Oj, synd. Jag vill se. Det har jag sett på En sällsam historia. Gammal barnprogram. Har jag minsann sett hur en bebis växer i magen. Och hur det går till när man skapar ett barn. Lärde jag mig när jag var liten. Och då hade jag inte ens tv. Jo, det hade jag. Bara ettan och tvåan. Nej, alltså jag får sticka upp. Jag tror jag är färdig faktiskt. Här har jag flyget tydligen. Firefly. Kanske ska jag leka lite med Lucky Blocks eller någonting. Se om jag hittar ut här bara. Där går man ner. Här var det tårta. Här var det skit. Här var det skit. Alltid massa skit överallt. Här var det skit. Nej, jag får hitta en ny sån här dungeon, tror jag. Det är nog dags. Men fluga går på mitt popfilter. Popfilterfluga. Här har de ögt. Här får man hitta privatliv. Jag får se en så hela tiden. Jag har ju tics. Jaha. Nej, nu drar vi upp. Sa jag öppna den sista. Nej. Hej hej och välkomna till flyga runt i gångar och ja, inte vet vad man ska göra. Nu går vi upp, hoppas inte rinner vatten här. Då kommer jag dö min lilla skit. Nu har jag startat på toppen. Är det en sjö här så dör jag. Sitter på minimappen, det verkar vara grönt. Jajamensan, det är grönt här. Så jag snupp dog och somna. Men fluga. Nu sitter han på skärmen igen.
Fy. Nu är jag uppe. Utan spade. Nej, men shit, det här går ju så långsamt som... Åh. Tusen skinkor i öknen. Det är långsamt. Det är ett mått man räknar med om man bor i öknen. Hemma där borta är jag. Så en sån här, ett sånt torn skulle jag vilja hitta igen. Vi kan flyga bort lite sen kanske. Jag vill inte vara här. Jag måste hitta en buttis. Så jag kan bli en buttis och flyga. För då kan man, då tål man vatten till igen. Det är varmt idag så att flugorna, de är överallt här ser du. Okej. Bli UFO. Fast det ser ut som Steve. Fast du är UFO. Just, jag hittade en annan rolig grej. Vart var han? Här. Ender Minion. Han såg väldigt derp ut, tycker jag. Han liksom glider. Jag är väl lite ner i vattnet, tror jag. F1. Nu. Så där, vad har jag hittat för skoj då? Här har vi alla dräkter. Här har vi allt annat. Guld och... Alltså... Ut med er! Ut! Ut ur mitt hus! Hej hundarna! Hur mår ni? Nu ska vi ha en dubletter. Jo, här är Wolverines boots, tunic och pants. Och den, jag vill verkligen ha dräkten. Det känns som att Wolverine vore coolast att ha. Men har jag någon annan som är hel? The Flash. Daredevil. Storm. Hulk. Nej, jag har ingen hel alls. Wonder Woman har två stycken av. Det är nice. Undrar man kan bygga en staty och sätta på Wonder Womans tunic där. Vad heter den? Stand. Titta där. Armor stand. Järn och stone slab. Jajamän, det kan vi nog fixa om jag har stone slab. Så skiter jag i det. Eller sten där. Måste prova hur det ser ut när man sätter på en sån här grej. En, två. Hopp och... Oj. Hopp! Armor stand. Ja, du får stå... Du får stå där! Så tar vi armor stand. Ah, men gud så fint! Gud så fint det blev! Vad ska du ha för byxor då? Hardy Queen's pants. Ah, men gud så fint! Och vad ska du ha för skor? Wonder Woman's boots. Titta, har jag nästan Wonder Woman, eller? Jag har inte hennes ansikte. Vilka masker har jag? Flash, Daredevil, Hulken. Skurken har jag. Och sen Martian. Manhunter. Han är nog svår att hitta, för jag har inte hittat någon annan av hans grejer. Storms boots. Storms boots hade vi två av. Tycker jag vi sitter där. Men annars så... Wonder Woman... Tunic och skor har jag. Daredevil. Det var Daredevil. Huvud och skor. Huvud, axlar, knä och skor. Knä och skor! Godnatt. Ska vi ta och göra några lucky blocks, kanske ut och flyga sen. Så kan jag hitta en till sån där tills torn. Då skulle jag vilja bränna dem, ta dem. Titta där! Trevligt! Huvud, axlar, knä och tår. Knä. Oh shit, jag hade inga guld alls. Det var jäkligt dåligt av mig. Titta här, Blue Beatles pants. De är nya också. Nej du, guld var det dåligt med. Får vi ta det vi har. Jag hade väl en... Lotta med... vad är det de? Dropper. Så gör vi så många jag kan här då. Så. Oj, nice. Så tar vi så. Sen ska vi dra upp de här lite grann också. Emerald funkar, för det har jag ingen användning av. Ska vi applicera emerald runt här. Skepp. Och skepp. Och skepp. Och skepp. Så, tre superduper lucky blocks. Vill jag inte ha här borta. Där jag bor, utan jag vill ha det här uppe. Vid huset.
Man måste kanske bygga lite finare bas någon gång. Det finns ju fordon man kan placera sånt. Jag tycker det är snyggt. Där var det en sån där helikopter. Okej, jag trodde det var en sån där stor insekt. Use the command to view outdated mods. Nej, tänker jag inte göra. Åh, hej! Vad var det här? Och nu fick jag en spade i alla fall. Lucky shovel och lucky ass axe. Ta den där. Åh, det här tycker jag om. Nu. Det här gillar jag. I like lucky blocks and I cannot lie. You other brothers can't deny. Jag vill ju... Nej, jag hade ingen... Åh, jag skulle ta en silktouch på dem. Ugh. Jag trodde jag hade en sån på mig. Ja, vad är det här? Stand. Ja, då fick jag ett diamantblock där uppe. Jag ska kasta in en jävla mynt här så det sprängs säkert. Nu kör vi. Nej! Your wish come true! If you like potatoes. Ja, det gör jag väl. Tack så mycket för potatisarna. Det var jävligt snällt. De är där uppe. Där. Okej. Okay. Jag fick alltså 2 stackar potatis och en... bakad stack potatis. Det var ju jättesnällt. Halleluja. Fast du fick lite mer guld till att göra blocks med. Så vi sätter ut den där. Oh, hej. Är det en till sån diamant? Ja. Jag har 2. Oh, jag har 2 diamantgrejer. Och vi gör lite mer då. Måste slösa upp allt guld på att göra lucky blocks. Man kan sjunga om vad man tänker på, men inte om man har snuskiga tankar, för då är det bäst att hålla käften. Kim bara suckar. Lyssnar inte. Nej, hon lyssnar inte sån. Okej. Här har vi den. Så, jag är hungrig. Vi åt nyss bacon. Så gott. Och sen kör vi igen då. Ta samma superduper lucky block. Jag ska fan göra en sån där pickaxe nu så jag får den där silk touch effekten på. Pinne, planka, järnsten. Järnsten förresten, det låter inte kul. Det är som tandsten fast det sitter i hjärnan istället. Nej. Så. Nu blir den silk touchad. Trevligt, det är varmt inne. Ska jag göra mer? Ja. Vi kör ett varv till. Plupp. Pölupp. Pölupp. Pölupp! Så! Fina anker. Mycket fina anker. Men flugan! Jag har sagt åt dig! Jag har ju sagt åt mig. Den, hej då! Ja, men jag vill inte ha såna där pelare med diamant på. Oh! Nice! Där gäller jag. Gick upp lite leblar. Kom någonstans, ska du sprängas? Kolla. Titta! Jo, utan, titta. Titta. Nej, men fan. Det var ju skittråkigt. Oh! Oj, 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 oj. Ett guldblock. Var det bara ett guldblock? Okej då. Det innebär att jag måste göra en lucky block till. Hoppas jag får en sån här sandstone-byggnad igen så att jag får flera. Myror! Ni sa om jag dödar myror så kan jag få blind bags. Det tror jag inte på, men jag dödar myror i alla fall. What? Antnest? Antnest? Kan jag sätta den här i vattnet så... Får jag bada där ants, eller? Jag sätter den där. Ha! Kommer pluppa ut. Ants. Ja, det gjorde det. Trevligt, då får de stå där. Får de bada lite. Men jag har ju några lucky blocks till, som sagt. Jag vet till bara för skojs skull. Men, nu tänker jag inte slösa någon emerald på den här. Vi kör en vanlig. Okej, okay, axe. Och bara för att jag har sån jäkla tur så sätter jag den här vid Kims hus igen. Så. Nej, oh! Butts! Jag ska ha butts! Butts ska jag ha. Har jag den här butts?
Ja, det måste jag ha. Eftersom jag dödade sån där förut. Eller så funkar inte de där och döda. Ah, ja, tack så mycket för att ni har kollat i alla fall. I nästa avsnitt jag ska försöka leta på en sån här ett till torn och flyga runt i. Så jag kan hitta lite mer hero bags för att de är roliga. Jag måste ju ha Wolverine-masken såklart. Eller i alla fall en hel mask eller en hel dräkt av något slag. Under tiden så får ni gärna kommentera. Ni får gärna trycka på gilla på videon och gärna prenumerera ifall ni är nya på kanalen så att ni inte gör det. Eller om ni har råkat trycka på prenumerera-knappen för att ni gör det så ni avprenumererar för att trycka igen. Okej. Okay. Hej då.